Vi vet att det har varit kontakter mellan dem. Vi vet att Estrid Eriksson redan i början på 20-talet såg ett möblemang som Josef Frank hade ritat som hon tyckte var helt fantastiskt. Så hon försökte få kontakt med honom, men vi vet inte riktigt hur mycket och vad de hade för dialog innan. Men att det gick så kort tid efter han kom till Stockholm och han började samarbeta med henne visar på något sätt att de förmodligen hade haft en dialog innan. Jag tar med den bilden för kul att visa hur vi idag visar Liljevalchssoffan i ett samtida sammanhang och hur modern den fortfarande kan kännas, även om den är då från 1934. Alla möbler i princip i den här bilden är Josef Frank, och det är ju det som är så unikt med hans formgivning. Det är att det går ju inte att säga om det är ritat idag eller för 10 år sedan eller på 30-talet. Det är så tidlös design, så tidlös formgivning. Att vara en detaljhandelsföretag som ägs av en stiftelse som hela tiden sätter det långsiktiga perspektivet i fokus, eller att det är det viktiga, det är ju helt unikt, tror jag. Jag har aldrig talat om något annat. Så vi arbetar med att vi ska förvalta arvet, behålla, säkerställa historien och göra det i en samtida tappning, och att samtiden ska möta historien. Visa det i ett inspirerande sammanhang, en inspirerande miljö. Och att vi då ska föra deras Josef Frank och Estrid Eriksson kulturarv vidare. Och som jag visade den här tidigare bilden på Liljevalchssoffan, det är ju vårt sätt att arbeta, är ju hela tiden att försöka visa de här historiska produkterna i kombination med samtida produkter och visa dem i ett samtida sammanhang. När det gäller Svensk Tenn så har vi ju som strategi att skydda de viktigaste varumärkena på de viktigaste marknaderna. Och på de marknader där det finns mer än marginell försäljning. När det gäller Svensk Tenn så är min uppfattning att ni säljer ju precis i hela världen. När det gäller varumärken måste man ju även bevisa att man har använt varumärkena. Det är sällan några problem. Då hör man av sig och säger, har ni sålt någonting till det här landet? Jajamensan, så kommer det några fakturor. Ett konkret exempel på där juridiken och varumärkesstrategin hänger ihop. För där har Svensk Tenn valt att inkorporera namnteckningen i tygmönstren. Det gjordes för några år sedan för mig. Och i samband med det så såg vi också över skyddet för namnteckningen. Och det är ett sätt att göra det svårare att kopiera och också säkerställa att det här är originalmönstren.